Lindahl heter jag fortfarande, ja, Värmlands partidistrikt. Vi har synpunkter också på utbildnings- och forskningspolitiken. Vi har en motion med här och det är också Jämtland med flera. Jag kan trots det yrka bifall till partistyrelsens nya riktlinjer eftersom vi har fått med många viktiga skrivningar. Med vår motion vill vi stödja att utbildningen och forskningen kan fortsätta bli ännu mer framgångsrik i Sverige. Vi hänvisar särskilt till hur viktigt det är med de nytillkomna universiteten och också med högskolorna. Karlstad har ett sådant universitet som är 10 år gammalt. Det finns på fler håll, Växjö, Örebro och så vidare. Det är mycket viktigt med fortsatt stöd till dem. Och det finns nu väldigt bra skrivningar om att storleken ska inte vara avgörande utan excellent forskning ska stödjas var den finns. Det ska också vara en regional motor för Sveriges utveckling. Så bifall till partistyrelsens nya riktlinjer och tack för bra samarbete i temagruppen.